undrar om vi skulle fylla den då, eller vad tror du? Ja, det är väl trist, ja. Nu tycker vi regar, och det är jävla som har ledningen med en kompe. Och då tänder sig folk som inte får att titta faktiskt. Och det är där har vi en till rätta på Gunnarsson. Ska vi se då, kollar vi till honom där. Han ska välta upp den där bilen och få kronstecken där. Jajamän. Det är jag från dem som var i ledningen. Och nu står det en bil där nere, så går det fortsatt och fortsatt ner där. Nu var det 85, åker på en kvartlagg. Det är här Sebastian Holmbrott. Det var det svart. Nu åker han som han gjorde förut. Ja, trycker han på där med sitt Volvo-skap. Inbromsen. Sen har vi nu 780 ställen som hittar en omkörningsplats där vi slår till spik. Vi har vatten som slår på andra platsen. Det är fortfarande i ledningen Jim Jansson då som kvartar på med Volvo Skåpen. Här är det Jim Jansson, sätta! Han har väl då fått en ny publikfavorit. Det är inte en annan utan Jim Jansson. Sätta! Och vi går in på andra plats, Tobias Vattrand, det är från Kalmar Motorklubb. På tredje 779, det är Linus Jensen. Och på fjärde 778, det är Marcus Persson.